Ja, det blir en poäng för Lindö hemma mot Dagsberg och det är Noah Hanen som ordnar. Du får berätta om det här. Det är bara någon minut kvar. Ni får en hörna och sen händer det grejer. Ja, ja men en retur så hamnar den mellan mig och Ytta då. Och Ytta är sugen först men väljer att släppa han då. Så jag hade inget alternativ, det var ju bara smälla. Mm. Och den sitter ju riktigt bra i krysset där. Ja, det var skönt var det. Ja. Men ni kämpade ju med näbbar och klorar för att komma ifatt. Dagsberg hade ju en 2-0-ledning där och sen fick ni 2-1 på straff. Och ja, ni skapar ju väldigt mycket här, ni rullar upp gång på gång här. Vad säger du om er forcering? Jo, som sagt, tufft. Jobbigt med uppförsbacke, jag som inhoppare. Men å andra sidan, man får en bra matchbild av hur det är och det var ju bara att kämpa, springa på. Alltså de var trötta, vi var trötta med, men vi hade många fräscha så det var ju bara att trumma på liksom. Mm. Och du kom ju in där i andra då ja, och givetvis så trummar ni ju på där då, och du vill också bidra hela tiden ser vi ju. Ja det är klart, jag menar som inhoppare, fräscht med energi, de andra är tröttna, det är bara att köra. Mm. Men vad säger du annars om den här matchen? Nu måste man ju nästan ta full pott. Ja, så mycket som möjligt. Nu blir det bara en poäng då. Vad säger du om fortsättningen? Ja, men som du säger, vi måste köra. Det finns inget annat att vinna resten av matcherna. Liksom. Segt att vi inte får med oss få 3 poäng idag. Så det var tufft. Ja. Vad är det som gör här att ni, det blir bara, om vi ska säga så, bara en poäng då? För det är klart, ni kändes som att ni var lite starkare genom hela matchen. Men de spelade ju defensivt bra så. Jag vet inte, lite dåligt fokus. Vi hade ju lägen att kunna göra 2 mål i första liksom. Svårt nog, eller jag ska inte säga att vi inte fokuserade, men man har, ibland har man inte turen med sig och då går det inte den här vägen. Liksom. Mm. Men en poäng tog vi med oss i alla fall. Det gör vi. Ja.